Vilket svarsalternativ är lika med det här då? Kvadratroten ur 12 och kvadratroten ur 48. Hur kan jag skriva om det här? Ja, kvadratroten ur 12, det kan jag skriva som 3 gånger 4. Sådär. Och kvadratroten ur 3 gånger 4, det är detsamma som att ta kvadratroten ur 3 gånger kvadratroten ur 4. Kvadratroten ur 4, det är 2. Så det här är detsamma som 2 kvadratroten ur 3. Talet 48, det är detsamma som 3 gånger 16 och sen kvadratroten ur. Så det här blir kvadratroten ur 3 gånger kvadratroten ur 16. Och kvadratroten ur 16, det är 4. Så det här blir då 4 kvadratroten ur 3. Så det här 12, kvadratroten ur 12 plus kvadratroten ur 48. Jag skriver det här. Det är detsamma som 2 kvadratroten ur 3 plus 4 kvadratroten ur 3. Och har jag 2 stycken såna här och så lägger jag till 4 stycken såna här till. Då har jag 6 stycken såna där, alltså 6 stycken kvadratroten ur 3. Så svarsalternativ C här.